Vet ni vad? Alla i hela världen behöver en Ugly Louie on crack! Så nu ska jag visa er hur man gör den. Okej, Filip, häng med här nu. Här har vi då massa grejer. Ugly Louie är ju liksom ett bete som vi gjorde för massor med år sedan. Och jag tycker den förtjänar lite mer plats i folks draglådor. Och framförallt att den simmar runt i vattnen så att gäddorna har möjlighet att bita på de här. Och därför tänkte jag visa er mångfaceteten med just det här betet. Jag tror många har glömt eller liksom inte riktigt, de kanske är lite rädda för att använda den helt enkelt. För det är inte alltid man vill använda någonting som heter fult. Det är precis vad Ugly Louie heter. Ugly Louie. Blank. Old School Perch. Färdigmålad. Blank. Färdigmålad. Blank. Så jag tänkte att vi gör en variant här. Okej, häng med här nu. Chup. Vi ska göra en variant av Ugly Louie med en silikonkjol runt som vi kommer montera på med lite krympslang, lite extra fjäderringar. Vi kommer använda oss lite svart quick dip för att sätta lite färg på den här. Och vi kommer även använda chopsticks. För det vet man aldrig när man kan behöva. Lunch, eller? Nej, det här kommer förbereda lunchen för gäddorna. Ja. Så är det. Så vi kör! Okej, då börjar vi med att ta en blank, Ugly Louie blank. Och den här är då, som har vi i Betesbyggarkiosken. Det här är en omålad Pearl White Ugly Louie. Och Ugly Louie är ju så fint på det sättet att själva huvudet är gjort i hårdare plastisol än vad paddeln är. För paddeln simmar mjukt och den här ska trycka lite vatten. Sen är det en genomgående rostfri vajer här i som är viktad med lite zink för att hålla balansen eller ge den där karaktäristiska oregelbundna gången. Vi behöver då en som blank, sen behöver vi en silikonkjol. Och här har vi jättefina silikonkjolar som CVC har tagit fram för en av deras tidigare spinnare som de hade. Så behöver vi quick dip svart, vi behöver en tång, vi behöver en sax, vi behöver krympslang. Oj, nu gick det ju hål på den här. Men vi behöver fjädering, split rings. På svenska heter det fjädering. Split ring på engelska. Vad heter det på franska, Filip? Le split ring. Le rang de donut heter det. Och så behöver vi lite krok då såklart. Och chopsticks. Okej, vi kör. Så då börjar vi med att plocka av den här lilla härliga, nu höll jag på att göra fel, den lilla härliga fjädringen här. Och ni ser att på den så sitter det en storlek 8 fjädring som vi byter till en storlek 9 fjädring. Ni kommer förstå varför vi gör det här alldeles strax. Så, då har vi den där. Vi behöver då krympslang. Delvis för att stabilisera upp den här. Men även för att den här lilla silikongummisnodden ska fästa bättre på den här lilla mackapären här. Så ungefär 1 centimeter krympslang slå. Så vi då fäster över här. Då behöver vi hålla emot den lite grann. Där, för annars kommer ju krympslangen att flärpa till sig. Och sen så är det nu viktigt att tänka på en sak. För krympslang behöver man ju antingen en värmepistol, vilket är att föredra i det här fallet. Men jag hittade ingen här. Så vi får ta en traditionell flamethrower. Och då är det så här att den blir jävligt varm. Så då får vi tänka på att det här kan ju smälta här. Så vi får vara lite försiktiga när vi gör det här. Drar vi ner den här lite grann. Så. Sätter vi den där så länge. Ska vi se till att vi får ner den här ordentligt. Där så. Trycker vi ner den så. Så att fjädringen kommer fram lite grann. Så. Där. Den blir perfekt. Nu har vi då stabiliserat den här.
kan vi då trycka ner den lite till medan den är mjuk. Tänk på att det här kan vara jävligt varmt. Så var beredda på att ni kanske behöver skrika aj, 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 aj. Men jag behöver ju inte det för jag har ju kockfingrar. Då är det stadiet klart. Vet du vad jag har glömt? Jag har glömt att hämta någonting och ha duttelidutt på. Så jag går och hämtar det. Eller nej, vi kan ta den här. Här blir duttelidutt. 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 Så, dutt. Jag vet ju vad jag ska göra, men det vet ju inte ni. Den här ska vi använda så att den här bänken här under inte blir ful. För vi ska ju dutta med quick dip nu. Så. Vad gjorde vi av glasögonen, Filip? Där var de! Jag hittade dem. Filip och jag, vi håller på att diskutera om den här. Det är lite jobbigt att bli lite halvblind. Jag vet inte vad du pratar om. Nej, just det. Så, jag glömde ju att man måste skaka quickly-dippen också. Shakin' Stevens quick dip är helt fantastiskt. Här kan liksom man snabbt förändra färger. Ja. Alltså, självklart ska ni tänka på när ni gör det här. Att ni ser till att burken är sluten och så. För nu blev det här duttelidutt. Det blev lite art deco kan vi säga. Men det gick ganska bra ändå, kolla. Det sjuka är, jag har inte en fläck på din tröja. Har jag inte det? Nej. Nu ska vi dutta. Det är svampen. Det som är så bra här är att det finns ju massor med grejer att hämta här. Så vi behöver svampen då såklart. Då har vi det här, vi har svamp. Vi öppnar burken. Och det som är så fiffigt med de här tvättsvamparna, det är liksom att man bryter av. Det behöver ju egentligen bara lite grann. Så då, istället för att man tar hela svampen. För man vill ju kunna använda det här så mycket det bara går. Och så drar man isär lite så det blir lite fint. Så. Doppar vi den i quicktippen. Så gör vi nu en sån här prov. Så, nu blir det liksom en så kallad crappy färg. Och då täcker vi över ryggen lite grann. Vi vill bara få kontrasterna på den här. Liksom. Så gör vi samma lika på. Bara längs med ryggen. Kan vi göra lite här bak också. Quick dip är ju fantastiskt på det sättet. Man kan leka hur mycket som helst med enkla medel. Och nu undrar vi vad ska vi chopsticken till? Jo, vi ska ha ögat med den här. Vi vill ju ha en liten pupill här på. Ska vi ha stor eller liten pupill, Filip? Liten. Vi ska ha en liten. Då tar vi en liten. Då doppar vi direkt ner här i. Så blir det som en liten kula där. Den kulan kommer bli pupillen. Och så samma på andra. Så får det här torka lite. Sen ska vi gå över det här med brännaren. För då bränner vi in quickdippen och vi glansar upp det ganska fint. Och de här blanksen där, vi har ju dem i Betsbyggarkiosken. Vi har quickdippen där också, allting där. Så det går ju egentligen att måla sina egna beten här och skapa sina egna beten utan att ha liksom här airbrushen och alla de här grejerna. Utan här blir det blir ett väldigt bra bete med enkla medel. Så mycket svamp det är kvar. Vi tog bara en liten bit. Vi kan använda den andra biten också. För quickdippen här, den kommer ju stelna sen och bli hård. Så den här delen kommer ju inte bli så bra att använda. Så bara väntar vi tills det här tar och torkar. 2 minutes later. Medan vi gör det så tar vi då fram det vi behöver till. Jag tycker att den här är lite lång för den här. Så vi sätter den padden där. Det blir en jättelång kjol. Så då tar vi och trimmar den här. Så håller vi den neråt. Så bara klipper vi av lite sådana här strands. Det är oregelbundet. Genom att göra det oregelbundet så kommer det bli någonting som man kallar exempelvis för flugbindningsvärden för tapering. Och taperingen kommer göra att du får lite mer liv. Ska vi se hur lång den blir nu. Så. Ta lite till va, Filip? Så. Och så, då har vi mätt här nu. Då har vi där ungefär. Det blir bra.
Så tar vi bakdelen också då såklart. Ja, där har vi den ungefär. Då ser ni då att det är kortare avstånd där än vad det är där. Vi kommer ju montera på den så att den sitter så här. Och då blir det ett hårdare tryck här och lite längre där bak. Som ni ser då så blir det en ganska följsam tapering. Den blir liksom konad neråt. Och så kommer det sitta här. Och så då när padden svimmar, då kommer det här förföriskt att röra sig i vattnet. Så, nu ska vi glansa upp den här lite grann. Och då gör vi det bland annat för att bränna fast färgen så att den fäster. Nu det blir glansigare. Klarets. Vi väntar lite grann tills det här torkar till. Eller svalnar som det heter. Svalnar. Så det är ganska trevligt ut. Så, då kan det ju vara bra att ta chopsticken här. Bara för att göra ett bra ingångshål till den. Jag tror vi ska justera den här lite grann. Det är också bra med de här silikonbanden. Man kan liksom justera ner det lite grann. Så. Så. För vi in det här i det här liksom lilla förgjorda hålet vi gjorde. Tång. Då vi tag i den här fjädringen. Trycker vi på det så tajt vi kan. Så att den liksom glider ner. Det var därför vi bytte fjädring så vi fick en lite större fjädring. Så att det ska hålla lite bättre. Nu skulle man ju kunna montera bara en krok här och på rakt upp och ner nu. Men det blir lite mer flow om vi sätter på den här. Då tar vi då fjädringen där. Sätter på padden. Det är pilligt det här med de här små silikon. Så, sen tar vi då och sätter på ett par krokar. Till Ugly Louie rekommenderar 2-0. Ju större krok du har, desto mer stabilt blir betet. För då blir det lite tyngre under till. Men 2-0 är perfekt. Det krokar bra och ger den där. För den ska inte vara så jäkla stabil den här. Den ska gå oregelbundet i vattnet. Det är liksom hela storheten med betet. Så här kör vi då storlek 9 fjädring. Så. Och sen brukar jag montera kroken så att 2 krokspetsar är framåt. Här har ni den. Ugly Louie on crack. Det var väl inte så komplicerat. Den här kommer ge lite mer volym i vattnet. Den här fina silikonkjolen kommer pulsera jättehärligt när den simmar fram. Och framförallt så är de ju superroliga att göra. Och ni såg ju, det var ju inte så himla komplicerat. Jag tänkte själv, ni har gjort den här. Ni går ner till bryggan, gör ett provkast och drar en 3 kilos gädda. Och vips så kommer ni bara, wow, vilket coolt bete det här blev. Så testa att göra några sådana här. Och självklart kan ni göra det på, ni behöver inte liksom köpa blanksen. Ni kanske har några Ugly Louies i lådan. Köp lite silikonprovar och prova er fram. Och vill ni få ännu mer ut av den här, då kan ni ju sätta på en Big Tail här bak istället exempelvis. Stoppa in en rasselkammare i padden. Här är verkligen sky's the limit. Så välkomna till en underbar värld av Ugly Louie on crack.